Ja, Ola, titt for vidjan av Ebesheim där och till tappa så distant 2-0. Hur så först då? Jo, det är ju kjelt att tappa hemma åt så det är det harmar om men vi måste bara söka det in. Vi tappar mot den bästa dit. Kvart var upplägg på distant. Det var att vi vant att Ebesheim kommer att som då gjort och det har ju attaliga vattlan och värja och så sats på kontroll upp och det rycker jag blev väl inte fick det första målet och så bröts fortsättningen sin tur och vi får tro på att skapa chanser så det är alltid det att hålla så attaliga vattlan till att tro på chocken för spela kurs. Titta då jag för vidjan senast och ta magnade just att vinna vi en mål här då skorar att tre själva och i det fall så inte mål kvart är trubbelgen. Det är en god spårning och det man att jag vet inte då när väl skapa chanser och skapa ta ner chansen så skulle tid så det man tror på. Kvart var så upplägget kommandist att det vinna eller ja så det lägger dock inte sniv för vi alla här ju att kommandist och det så jag löste på.